Nu, mina damer och herrar, står vi samlade kring ett kungligt svenskt smörgåsbord. Smörgåsbordet är svenskarnas stolthet. Det är lika gammalt som Sultan Kamanovs grav. Ja, inte det här som vi nu står vid, vill säga. Jag menar idén eller sedvänjan. Nu hugger vi in, gubbar. Ja, ni behöver inte strängas. Det är ingen vanlig huggsexa det här inte. Det räcker gott till åt allesammans. Varsågoda, ta för er. Lilla pärlan väntar. Här är till, Pettersson. Iskall delikatess till, som du gillar så högt. Och där har du köttbullar, Blomgren. Det är ju din livrätt. De är särskilt gjorda för din del. Nej, nu tar vi första nubbisan, gubbar. Är det någon som kan ackompanjera mig? Ja, det är sant. Det kan ju du, Isak. På pianot, ja. Vad ska det annars vara? Ja, det är inte nödvändigt förstås. Det går lika bra med dragspel. En gång ackompanjerade jag mig själv på munspel när jag sjöng den här visan. En futuristisk enkel sång jag sjunga vill för er. Men inte är den sången lång, jag ser ni redan ler. Den sången mycket vacker är, refrängen den lyder så här. Helan går, sjung hopp, dra-da-da-da-dej. Helan går, sjung hopp, dra-da-da-dej. Och dem som inte helan tar, han händer inte halvan får. Helan går, sjung hopp, dra-da-da-dej. Skål! Ja, det där var väl smasken. Det smakar allt mums, chile, babba det. Ät av svamparna, gubbar. Fräst, nät vad ni vill. Va? Vill du ha halvan alla redan? Ja, kör för det då. Du menar att det är så mycket skrål framför varje nubbe så att det blir långt emellan dem ändå? Ja, det kan du ju ha rätt ut i. Albin Hansson har sittat vid tronen och geväret han haft i sin hand. Trots att hela den svenska nationen brukar skämta med honom ibland. Men från generalerna ner till korporalerna tyckte man att Per Albin var bra. Så gjort tjej och gajerna, även så malajerna och trumpetarna blåset tata. Nu Per Albin syns på gatan, skyndare grabbar och ställ upp. Hela regementet ut för natan, kompani blir stor och kropp. Ty halvan går, sjöng hopp, dra-da-da-da-dej. Halvan går, sjöng hopp, dra-da-da-dej. Och den som inte halvan tar, han heller inte särskilt går. Halvan går, sjöng hopp, dra-da-da-dej. Jag tror det smakar jag, sa bonden och osten drack ur en hel balja tvättlut. Vad hör jag? Lilla fru Blomgren hickar. Frun tar alldeles för små smuttar. Du ska ta på en gång, vet jag. Smaka på lådan nu, gubbar. Hästen, sa du. Nej, det blir för tätt med given, sa in onde när han spelar kort med sig själv. Har du inte fått något smör, Svensson? Det sitter en stor klick där på Anderssons trapp. Ta den du, och så på ni igen. Gäran han dröjer från törstiga strupar. Redan vi fått oss på modiga stupar. Men lilla tärten, du kära lilla hjärtevän, kommer du ej snart? Jo, jag kommer snart. Nöben kan tagas på många sätt och vis. Den lägger sig kring hjärtat som ropen på en gris. Så skall helan tas, så skall halvan tas. Så skall helan, så skall halvan, så skall tärten tas. Nu tar vi tärt i manda. Och så fort han har rullit ned så säger vi alla gemensamt. Ah! Skål! Jag tror det gick i galen strupe börja. Ja, du var för ivrig förstås. Du tyckte det var för mycket sång och för mycket omständigheter innan du fick skälpa den i dig. Ja, ja. Det blir nog bra med det. Därför ett litet impromptu. Den nubben gick och förvisst och misste. Han gick i galen strupe ner. Han gick den väg han själv visste. Den vägen går han nog aldrig mer. Nej, aldrig, aldrig, aldrig mer.
nu var den saken klar. Jag ser att ni blänger på flaskan, men nu får ni inte mer. Resten ska vi ha till kaffet och vattnet. Motboken går inte på så mycket som helst, må ni tro. Om jag har något smuggelsprit, sa du. Det kan jag svara både ja och nej på. Men om det är någon som ovillkorligt smakar på, så får han vara snäll och stänga ut av grammofonskivan först, så att vi får några onödiga vittnen.